God fortsättning, glad midsommar, gott nytt år. Vi fortsätter med våra webbaserade EHMI och hur vi kan göra det i PLC Next Engineer. Och förra gången så tittade vi på hur man importerade egna bilder. Vi tog de här flaggorna för att ställa in språket och en logga tror jag slängde in. Jag tror det var PLC Next-loggan såklart. Gjorde en navigering. Jag tror jag gjorde så att man kunde navigera neråt. Och hur man gör flerspråksstöd och gör de inställningarna. Vad vi ska fortsätta nu det är hur man gör trendkurvor i det här också. För att vi måste ha det tjusigt och snyggt. Det är lika bra att istället för att stå här och drabbla så hugger vi rakt in i det. Häng med! Så där. Vad jag har gjort nu är att jag har skapat någonting som förändras. Jag har tagit och norpat några funktionsblock här för att generera dels en sinus och sen en ramp i de här. Och de här finns att ladda ner från PLC Next Store. Bara för att se hur de fungerar så ska jag starta upp det här. Jag har lagt i ett program här och sen har jag skapat en variabel som heter sinus och en som heter ramp. Och de variablerna är lokala variabler. Och här ser vi sinus och ramp. Och vad jag vill göra de ska vara tillgängliga för att vi ska kunna visualisera dem här. Så att jag sätter dem som HMI-taggar här. Så. Sen ska ni få se att de lever så att jag tar och startar upp det här och startar projektet. Så ska vi se här att den kompilerar här nere som ni ser. Det kommer igång. Och skickar ner det. Nu ska vi se, har vi skapat en bild. Ska vi bli av med den här badringen. Den snurrar här. Ska jag trycka här på så att vi ser. Och då ser vi att här har vi en sinuskurva. Något som förändras här hela tiden. Och här har vi en rampning som går upp och ner. Och här är en sinus. Så att vi har någonting att leka med helt enkelt. Och jag tar och avslutar den här. Och vad jag vill göra nu är att jag ska skapa en logger för vi skulle göra trendkurvor. Så att jag går in här i, jag tror det är PLC Next. Så har vi någonting som heter Data Logger Session. Jag ska bara se så att ni ser PLC Next. Data Logger Session. Här. Och här kallar vi den för sinus. Ja. Kallar vi den för. Vad ska det vara för sorts? En databas ska det inte vara utan vi ska ha Time Series Database. Så där och storleken. Och vilka variabler vill vi ha? Det gäller för oss att hitta de här sinus och ramp. Kanske kan skriva sin. Där hittar vi en sinus. Så vill jag ha den sinusen där, ja. Och sen ska vi ta ramp. På det där sättet. Det finns massor av inställningar. Men vi ger oss inte in på något djupare här. Utan nu har vi tagit de här sinusvariablerna och rampvariabeln. Och lagt in i en datalogger. Nu ska vi skapa en sida för det här. Och vad vi gör då är att vi går till Application. Högerklickar. Add HMI Page. Skapar vi en ny som vi kallar då för Logger. På det där sättet. Klickar jag på den. Dyker sidan upp. Kan jag ställa in sizen igen som vanligt. Och sen nu ska vi öppna fältet här för HMI. Och så ska vi gå in här då. Ska minska så att vi blir tydligare så vi ser vart vi hittar sakerna. HMI.
Och sen tar vi här och ska vi se om vi hittar något snyggt. Den här loggen som jag letar efter. Chart. Så jag tar den, drar ut den till den här sidan. Över en lite större. På den här sidan. Vad jag behöver ha här då är att då ska vi gå in i Dynamics. Trends. Chart. Data logger session. Sinus ramp. Prova så här bara. För att komma igång. Jag behöver också navigering såklart. Då ska vi se att de fanns den då som symbols. Navigation bar. Tar vi den och drar in på det här sättet så. Och sen ska vi lägga in en flik också här i navigeringsgrejen här. Så går vi hit till navigation. Så tar vi dra in loggen. Oj. Jag behöver ta och knyta så att. Så. Ska vi se hur det fungerar då. Högerklickar, write and start project. Färdigt där. Ska vi bara badringen bli klar. Gå hit till cockpit. Ska se här. Den här. Launch default browser. Kolla HMI page. Här är vi kvar här förra. Jag ställde in med language. Att ändra språk. Språkstödet. Homepage. Det fungerar fortfarande. Sen går vi höger. Och vips hittar vi våran trendkurva här. Det här är bara autogenererade och går att göra massor av häftiga inställningar. Men det tar vi och tittar vidare på en annan gång. Tack för att du tittade. Ha en underbar dag.